Moi mukkulat! Jag heter Jarmo. Välkomna till Pastuklubben, ett program för riktiga män. Och om du känner dig träffad, skit på dig! Riktiga män blir bara träffade av älgstudsare. Idag visar termometern på 97 grader. Vis ju mätt! Och medan jag får ordning på saunan så ska finska kulturjournalisten Antti Halonen ställa er svennar mot kakelväggen. Det har blivit dags för antitesen. Dagens tes handlar om svensk popmusik. Lars Winnerbäck, Veronica Maggio och Håkan Hellström. Popmusik, säger ni? Det är bara massa larvigt känsloprat kompat av någon sölig nylonsträngare. Björk tar ut. Bellface, Boomfunk MCs. Där pratar vi örongodis. Poptakter man kan hugga ner träd till. Elektroniska slingor som låter som gamla modell. Det är balsam för sälen. Finland är inte bara de 1000 sjöarnas land, utan även de 1000 lårvikarna. Och då pratar jag om kvinnor. Riktiga kvinnor. Här kommer femininiteten med Mirva. Det är en riktig kvinna. Moi! Att svenska män gillar svenska kvinnor är ingen slump. Lika fjoll och leka pest. Men ska du kuva en finsk man behöver du lära dig lite finsk kroming. Idag, behåring. En riktig kvinna visar mannen att hon sitter i allt. Och sitter han i det, då kan han sitta på sig. Och kom ihåg, hellre en finn i pannan än en svenne i röven. Nu har temperaturen i saunan stigit till den grad att det har blivit dags för Heta stolen. Och i Heta stolen ikväll har vi Kjell Bergqvist, teaterfjollan. Välkommen, jävla svenne. Ja, tjena. Du, vad är det för jävla polacker du har anlitat för att bygga bastun? Ser ut som ett jävla fuskbygge. Vad fan säger du, svenne? Den här saunan har min pappa byggt med sina bara fötter. Hörru, tagga ner lite va? Det var ett jävla skämt. Ni svennar ska alltid kämta om allting. I Finland skrattar man en gång per dag. Det räcker. Ha, så. Det var allt för idag. Och jag sitter i om ni lärt er något eller inte. Men kom för satana ihåg att stänga dörren på vägen ut. Svenne! Jag heter Jarmo och det här är Pastuklubben. Programmet för riktiga män. Termometern visar 89 grader. Jag måste nästan ta på mig en jumper. Och medan jag får det att hetta till här i saunan så ska den finska kulturjournalisten Antti Halonen syna den svenniga nöjesvärlden. Det har blivit dags för antitesen! Moi. Dagens tes handlar om svenska polisserier. Peck, Wallander, Pron. Skulle det vara spännande? Ge mig färjan. Där riktiga finska snutar visar svennepolisen hur man använder en fjäderbatong. Vänta förresten. Finland och Sverige jobbandes tillsammans? Där sätter jag gränsen. I Sverige pratar ni om kvinnlig fägring. I Finland har vi inte ens någon benämning på det. Däremot har vi 50 ord för menstruation. Här kommer femininiteten med Mirva. Moi! Tampongrecit. Det här är min mamma. Hon var gravid med mig i 16 månader och på så sätt undvek hon den blodiga bäven. Det enda som krävdes var lite finsk sisu och en robust pelvis. Det var allt för idag. Kom ihåg, hellre en finn i pannan än en svenne i röven. Termometern visar 120 grader. Så det har blivit hög tid för Heta stolen. Och i Heta stolen ikväll har vi schlagerartisten Anna Bok. Välkommen!
Svennejävel. Tack Jarmo. Jag måste bara säga först att det är väldigt rörande att du har bjudit hit mig. Ut med dig! Perkele! I Finland gråter man bara när man sär lök. Det vill säga aldrig. För lök är en fjollig grönsak. Riktiga män äter sött och sten. Det var allt för den här gången. Och jag sitter i om ni lärt er något eller inte. Men glöm för satan inte att stänga dörren på vägen ut. Svenne! Hjärtligt välkomna, skulle säkert en svennejävel säga. Men jag säger, håll käften, sitt ner och lyssna. Det här är Bastuklubben, programmet för alla er svennar som behöver lära er vart skåpet ska stå. Jag har fått in ett typiskt svennebrev. Det ser man på frimärket. Kung Karl Svenne, jävla fjolla. Så här står det. Hejsan Jarmo, jag behöver din hjälp. Det var väl ingen nyhet. Jag är sär i en tjej som går i min klass. Hon har bjudit mig på sitt party och jag vet inte vad jag ska ge henne i present. Jävla kärring! Riktiga män blir inte sära. Den tjejen ska vara glad att hon ens får titta på dig. Ni svennar har uppenbarligen problem med särlek, så därför blir det dagens tema. Över till vår reporter Arja Seftinen som är med oss på länk. Hallå Arja! Kusipää! Här står jag på en helt vanlig svenneparkering i det här förbannade landet. Och med mig har jag... Jesper. Jesper, fy fan. Nåja, vad betyder kärlek för dig? Kärlek? Ja, nej men det är väl att man har någon som man tycker om väldigt mycket och som man tycker om att spendera tid med. Det svennen försöker säga är att kärlek bara är en massa huvudvärk, förpliktelser och perversa sexlekar. Alltså bara för fjollor. Tack Arja för att jag ska orka med er svennar så pass länge, så jag tagit hit min personliga kock, min mamma som också är min mormor, min marmor. Skärp dig! När ska du sluta fjolla runt och tro att du är någon machofinne som ska läxa upp fjolliga svennar i TV? Men marmor, Jag minns när du var liten. Inte lekte du med knivar som alla andra. Du lekte med Barbies, jävla fjolla! Men inte därför du är här. Du är här för att laga mat, så vad blir det? Piroger! Gott! Det här är sann kärlek mellan mor och son och mormor. Skit på dig! Skit på dig. Nu har det blivit dags för antitesen. Moi. Dagens tes handlar om resmål. Charter, sidsemester, särleksweekend. Paris. Skulle det vara romantiskt? Världens fjolligaste stad med vin, baguetter och en jättepenis som alla svennar vill klättra upp på. Pjask! Vi finnar behöver inte resa. Vi har 1000 söar, gröna skogar, sisu, rally och spritan! Så vad du gör, kom inte hit på din särleksviken. Du är inte välkommen, Svenne. Det var allt för ikväll. Och jag sitter i om ni lät dig något. Men kom ihåg, termometern ska visa 95 grader. Och för helvete Svenne, glöm inte att stänga dörren på vägen ut. Hyvä! Välkomna till The P-Factor. Vi välkomnar vår första deltagare. Jarmo, trevligt att du är här. Välkommen! Trevligt! Riktiga programledare håller inte på att dalta med kallprat. I Finland håller man käften och badar isvak. Där kan vi snacka riktigt kallprat. Ja, okej. Ja, vad säger juryn? Jury! Vilket skit! Riktiga män tar saken i egna händer. Sitt på er, svennar. Oj, det var en handlingskraftig karl det där. Han trycker definitivt på de rätta knapparna. Terve! Jag heter Jarmo. Det här är Bastuklubben. Programmet för alla er svennar som behöver lära er vart skåpet ska stå. Jag har fått in ett satans tittarbrev.
med parfymerat papper. Fy fan, i Finland använder vi inte ens papper. Man skickar röksignaler. Man släpper en brakare och hoppas att vinden blåser åt rätt håll. Jag och min man har svårt att komma överens om hur vi ska vappa. Hur ska vi dela på det rättvist? Ja du, Anna. Jag skulle gärna svara på din fråga. Om den inte var så förbannat dålig. I Finland vabbar man inte. Man stickar ut sina sjuka barn i skogen för att dö. Det är så himla lätt att göra nya. Ni svennar har uppenbarligen problem med barnuppfostran. Därför blir det dagens tema. På länk har vi nu vår reporter Arja Seftinen som befinner sig i Svenneland. Hallå Arja, hör du mig? Nu gör jag det, Jarmo. Här står jag med en helt vanlig ful svennefjolla. Nå, vad heter du? Kristoffer? Säften, jag bryr mig inte. Nå, vad tycker du om barnuppfostran? Men grunden sätts tidigt. I Sverige delar man ofta på föräldraledigheten och det känns jätteviktigt tycker jag. Oj, vet du! Det Svenne försöker säga är att han är avundsjuk på den finska föräldraledigheten. Där vi helt enkelt tar ledigt från våra barn, åker till en fjällstuga, knullar med järv och håller säften. Men det är inte alls det jag menar. Bra, Arja. Med mig i sauna nu har jag min mamma, som också är min mormor. I Finland komplicerar vi inte saker och ting. Frågor på det, Svennejävel. Välkommen hit, marmor. Riktiga män säger inte hej och välkommen. De säger vad fan, skit på dig, pojksluss. Sant, särringjävel. Det har nu blivit dags för marmors klokheter. Finska barn jobbar på sågverket när de är 3 månader. Gör de fel får de smaka på käppen. Gör de rätt får de smaka på käppen. Och svaghet, det är bara en svennes känsla som ska ur den finska kroppen. Nu har det blivit dags att träffa den finska kulturjournalisten Antti i Antitesen. Moi. Dagens test handlar om barnprogram. Ni svennar ska alltid vara så jävla pedagogiska. Lilla Aktuellt, Järnkontoret, myror i prallan, pjask! I Finland lär vi våra barn det de behöver veta. Hur man sänker en suttis på under 10 minuter. Hur man renar fulsprit med en raggstrumpa. Hur man dräper en älg med sina bara händer och gör upp en eld men äter den rå. Vi ger våra barn den bästa skolan. Livet. Sug på den. Svenne! Nå, då så. Då är programmet slut för ikväll. Jarmo, sträck på dig, satana perkele. Nu är programmet slut för ikväll. Helvete, satana vittu. Terve, svennejävlar. Hoppas ni mår som ni förtjänar, det vill säga åt helvete. Jag har märkt att ni fortsätter skicka brev med frågor och funderingar. Gör inte! Jag skiter i er alla. Här är det jag som bestämmer och ingen annan jävel. Vi kan prata drömmar. Vi ska gå över till vår flygande reporter Arja Seftinen. Hyvää päivää! Här står jag nu framför ett barnfängelse eller ett dagis som ni så jävla gulligt kallar det i Svenneland. Och med mig har jag... Cassandra. Cassandra, fy fan. Ett namn ska bestå av max 5 bokstäver med betoningen på alla vokaler. Toni, Sari, Jarmo och så vidare. Nåja, sitt samma. Kassemme, vad fan du nu hette. Nåja, vad har du för drömmar? Oj, jaha, det var en bra fråga. Jo, alltså jag har alltid varit sugen på att öppna café eller en yogastudio. Nå voi luoja, tillåt mig kaskadspy! Nåjo, vad fan det är Svennen egentligen menar är att hennes högsta dröm är att köra björktimmer mellan Rovaniemi och hamnen i Vasa och inte lura stackars småbarnsföräldrar på 200 kronor för att ligga och slappa på något liggunderlag. Inte sant? Nej, inte sant! Svara mig, Svenne! När jag pratar med dig! Svenne igen! Tillbaks till studion, tack! Nu svara nu, Svennepög! Man blir ta mig fan tårögd när man ser Arja verbalt misshandla den svenska folksälen.
Med mig i saunan igen är Marmor som ska prata om drömmar. Drömmar? Inte fan ska jag snacka om drömmar. Men vad fan gör du här då? Du måste väl haft drömmar någon gång? Enda dröm jag haft är en mardröm. Vill du veta hur den ser ut? Nej. Håll käft! Den är 2 meter. Sitter naken i en bastu och snackar skit. Ja, du kanske menar mig då. Då får jag tacka för komplimangen. Nu har det blivit dags för kultur med Antti i antitesen. Moj. Dagens tes handlar om svennens dröm att bli filmstjärna och sändis. Fann Kyppen Skarsgård och hans 300 jävla ungar. Numera pass. Mikael Persbrandt. Låtsas vara björn och dansa runt i skogen med massa hobbits. Och sedan filma siten. Skulle det vara någonting att drömma om? Björsk. Ska du ha på dig en björnkostym i Finland? Får du först brotta ner björnen, sedan sprätta upp det, äta köttet och sedan sätta på dig pälsfan! Tusan. Så, och den björnritualen är även hur vi finnar konfirmerar oss. Bra sagt, Antti. Och nu ska jag visa alla er mellanmjölkiga svennepajsare lite äkta finsk saunakultur. Det är dags för lunch. Vad ska du laga? Sött! Vad fan tror du? Och till alla er hobbyfilosofer där ute som inte äter sött. Alla djur är gjorda av sött och därmed ska de ätas. Sådär, då är programmet slut för ikväll. Och jag tänkte avsluta med några fina ord som min pappa sa till mig. Den gamla fjollan. Jo, han sa till mig när jag var 5 år och skulle operera blindtarmen. Drick, blunda och håll käften så inte slinter med kniven. Då sa Svenne, sitt på dig och glöm för fan inte att stänga dörren på vägen ut. Doften av bränt sött mums. Terve, jag heter Jarmo. Det här är Bastuklubben, programmet för alla er svennar som inte vet vart skåpet ska stå. Dagens tema är mode. Nu ska vi gå över till vår flygande reporter Arja Seftinen. Arja, hör du mig? Jag hör dig klart och tydligt, Jarmo. Här står jag nu igen med en riktigt löjlig svennefjolla. Vad heter du? Jag heter Elin. Säften, men fråga dig. Nå, du har kläder på dig förstås. Berätta. Ska jag berätta om mina kläder? Okej. Nästan alltid köpt på second hand faktiskt, förutom mössan. Och sen så den här har jag ärvt av min farmor. Satan! Hirvelhålig! Det svennen försöker säga är att det man egentligen behöver kläder till är för att vara saunatempererad och att de är tjocka nog för att skydda mot eventuella björnbett. Jävla svenne står här med bebismössa och bågar utan glas. Men vänta, jag är faktiskt närsynt. Satan! Åh jävla närsynt börsvenne! Tack, Arja. Med mig i saunan har jag min mamma /mormor slutprata. Perkele marmor! Det har blivit dags för programpunkten Marmors klokheter. Ikväll har jag ett marmors tips för att bli av med blodfläckar av järv på dina vita kläder. Detta gör bara svennar. Gå ut och döda flera djur. Tills du har täckt hela plagget. Så, då har du ett nytt rött linne. Ombyte för nöjer eller hur, lilla plutten? Jo, just det. Nu har det blivit dags för den finska kulturjournalisten Antti att prata mode. Det är dags för antitesen. Moj. Dagens tes handlar om modeblockar. Ni svennar har alltid så jävla mycket att säga om kläder. Dagens outfit, inne- och utelistan, cravings, biosk. Om du vill säga någonting om dina satans palter så får du skriva det på dem. I Finland
bloggar vi bara om ämnen med substans, som spriten, snö och knivar! Ingen vill veta var du köpt din tröja, Svenne! Över till Jarmo. Då är programmet slut för ikväll. Vad fan, Jarmo? Varför har du det så fisjummet här inne? Sätt på den här stenen som legat på aggregatet. Ja, du har rätt, marmor. Den är kall som en satans isbit. Då så, sitt på er, svennar. Och glöm för fan inte att stänga dörren på vägen ut. Jag kommer få söldskador av den här isbiten. Toivoton! Det här är Bastuklubben. Programmet för alla er svennar som inte vet vart skåpet ska stå. Jag har som vanligt fått in ett tittarbrev från en vilsen Svenne. Sluta skicka in brev till mig! Hej hopp i lingonskogen, Jarmo. Varför firar vi Lucia? Ja, jag vet inte varför ni firar Lucia. Kanske för att ni vill fjolla runt i nattlinjen med dumstrutar på huvudet. Så, tipp-tapp. Dagens tema är julen. Och nu ska vi lämna över till Arja Seftinen som står med en Svenne. Buss på, Arja! Kusipää! Hej. Säften är det jag som pratar. Jo, jag ser att ni har börjat julpynta och hängt upp massa löjliga särnor, jävla tomtar och glitter överallt. Vad fan håller ni på med? Nej men det är väl trevligt med lite adventsstakar och julstjärnor som skänker glädje. Säften, sa jag! Det Svenne försöker säga att han vill att Sverige ska vara som Finland, för där finns det inget ljus. Där är det mörkt året om, precis som i våra hjärtan och sälar. Nu får någon gärna ge mig sparken, för jag klarar inte av fler svennar alltså. Satan! Bra, Arja. Nu har jag fått oönskat besök i saunan av min ryska kusin och tremänning, min kusinmänning, Volodja. Moj. Привет, jävla fene. Vad du dricker? Ren prit. Ja, det är vodka. Ni finnar är så jävla töntiga när ni dricker era jävla vodka. I Ryssland vi dricker molotov-cocktail. Den nu exploderar i magen precis som alla jävla bomber. Jo, men... Vad du sitter och pratar hela tiden. Jarmo bara pratar om att du dödar björn med dina båda händer. I Ryssland vi tar och stoppar upp handen rakt upp i anus på brunbjörnen och vi skjuter honom som pyktalardocka. Men i Finland så är det... Men i Finland så är det... Shit på dig! Shit på dig! Nu har det blivit dags att gå över till kulturjournalisten Antti Halonen i Antitesen. Ta bort henne. Ursäkta, om jag bara skulle kunna lite... Säftan! Moj. Dagens tes handlar om mat på julbordet. Ni svennar ska alltid ta i så ni spricker. Prinskorv, topp i krytan, köttbullar, pjask. I Finland har vi bara en rätt på julbordet. Det är en nynedslagen björn med en grishuvud i munnen. Det är mat för riktiga män! God jul, Svenne. Det var allt för nu. Hoppas du inte får en god jul. Nu ska jag iväg och tända eld på Gävlebocken. Det är den enda traditionen jag har hållit vid liv, så sitt på dig, Svenne!